Anita Gimvall är same och har bott i den lilla byn Perstorp utanför Storuman sedan hon föddes. Hennes föräldrar livnärde sig på jakt och fiske och vid Stenträsket har släkten enligt henne haft en kåta sedan 1890. Men torv och fjällbjörk bryts ner och för 7 år sedan byggde Anita en stuga på samma plats där den gamla kåtan stått. Ett svartbygge menar länsstyrelsen som nu begärt handräckning av kronofogden för att bränna ner byggnaden. Ja, det känns ju för jäkligt måste jag säga, rent ut. Det är ju helt otroligt att det kan få bli så här. Håkan Jonsson är politiker i Sametinget och han är upprörd över hur staten behandlar Anita och alla de samer som inte har renar. Ja, men det är ju fruktansvärt. Man blir verkligen ledsen av hur myndigheterna, hur svenska staten behandlar samer som inte är i renäringen. För det är det det handlar om. Hade hon haft några renar, då hade hon ju fått bygga den här och många fler jakoter eller byggnader i fjällen. Enligt länsstyrelsen är kåtan uppförd i strid med reservatsföreskrifterna och strandskyddslagen och därför ska den alltså brännas ner. Alltså, vi måste ju förhålla oss till de lagar som finns idag och enligt den bedömning som vi har gjort så är det här en ny byggnad och att den ska tas bort. Men Håkan Jonsson anser att det egentligen handlar om att staten gör skillnad på renskötare och andra samer. Som renskötare får du uppföra renvaktarstugor, men inte som fiskande same. Han vill att rennäringslagen ska bli en samelag som gäller alla samer. Det här visar ju tydligt att diskrimineringen mot samer fortfarande existerar. Och vi är in på 2000-talet och Sverige låtsas vara ett föregångsland och gäller mänskliga rättigheter. Ja, det här är verkligen skrämmande. Askan efter Anitas föräldrar är utspridd här vid Stenträsket. Hennes barn och barnbarn är här och fiskar ofta. Men snart blir det svårare när de inte kan övernatta i kåtan. Det gäller ju som inte bara mig utan även barna. Så. Jag borde ju ha en sån här urminnes hävdsrätt. Nyttjanderätten. Tack vare att vi har varit här så länge.